38 orton eller 3120. Vilket tryck är alltid positiva om detta, A är större än 0. Det betyder positiv. B är mindre än 0. Det betyder negativ. C är mindre än 0. Det är också negativ. Okej? Vilka uttryck är alltid positiva om? Okej? Vi tar A. Är A dividerat med B. Så har vi positiv. Jag skriver kanske med tecken istället. Ja, det är bättre att jag skriver med tecken. Det här är positiv. Och det här är negativ. Så får vi negativ. Det är mindre än 0. B. Ja, stort A där. Stort B. Så har vi AB. Dividerat med C. Så har vi positiv. Multiplicerat med negativ. Dividerat med negativ. Så har vi negativ. Dividerat med negativ. Då får vi positiv. Det är större än 0. C. A dividerat med B. Multiplicerat med C. Så har vi positiv. Dividerat med negativ. Multiplicerat med negativ. Så har vi positiv. Dividerat med positiv. Och det är positiv. Det är större än 0 också. D. Har vi B dividerat med AC. Så B är negativ dividerat med A som är positiv. Multiplicerar med negativ som är C som är negativ. Så har vi negativ dividerat med negativ. Så har vi positiv istället. Så svaret är D, C och D.